Hejsan hejsan allihopa, Marcus här. Idag är det måndag och vi kör ett nytt avsnitt av Monday Morning Hustle! Gött att det är måndag igen och tack så hemskt mycket för att du tittar på mig denna måndag. Fantastiskt är det ute nu när vi börjar se lite mörka konturer, när man får mysa till det lite med familjen hemma efter jobbet med lite tända ljus och lite annat som inspirerar oss till att faktiskt kanske till och med läsa på lite mer. Och nu när inte utedagarna lockar så mycket, så ser jag det faktiskt som ett tillfälle att man kan läsa på med lite personlig utveckling och kanske lyssna på lite ljudböcker och lite annat gött. Idag ska vi prata om att investera i sig själv. Och vad jag menar med det är att normalt så går vi ju i en måndag till tisdag, tisdag till onsdag, onsdag till torsdag. Ja, nu är det fredag, nu är det helg. Man går liksom i ett litet zombiestadie när man börjar jobba oftast. Och jag tror inte det är hälsosamt, för att då kommer ditt jobb bli en slentrian. Om ditt jobb blir en slentrian så blir du en slentrian. Om du blir en slentrian, då kommer du inte utveckla dig själv. Du kommer inte utveckla folk runt omkring dig. Och du kommer definitivt inte ha gjort en investering i dig själv. Jag tror att 95% av de som tycker det är förbannat tråkigt att gå till jobbet ser ingen utveckling i sitt jobb. Och det är för att de inte vill utveckla sig själva. Det är min personliga åsikt. Jag vill inte att alla ska dela den. Det är vad jag vill ha sagt. Och vad jag menar med att investera i sig själv är att idag när du ska komma till jobbet, var riktigt laddad över att komma till jobbet. Varenda samtal du tar, varenda möte du tar, varenda människa du träffar i ditt jobb, investera och vara ett bättre dig, vara ett bättre bemötande, vara ett bättre samtalare. Allting du ska göra ska vara top of the notch idag. Och även tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, även söndag. Även för att när vi ska landa planet så är det ganska bra på söndag att du är top of the notch. För att annars kommer du störta, ta med dig alla dina passagerare du har på ditt plan och krascha ner och brinna. Och det är inte det som är tanken, eller hur? Så investera i dig själv, investera i din tid nu när du är på jobbet, så att det inte hamnar i veckans slentrian. Utan ladda, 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 så kommer du få ett skitbra resultat denna veckan och alla veckor som kommer framöver om du investerar i dig själv. Det var allt jag hade för idag. Jag tackar så hemskt mycket för att du tittar på mig. Glöm inte att gilla, dela, kommentera så att fler får se detta. För jag vill inspirera så mycket människor som möjligt. Jag tackar så hemskt mycket. Ha en grymt bra måndag. Hej!